Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Under sommaren på CrossFit Lifebox i Karlstad tränar några av hockeylirarna som normalt spelar i Nordamerika. Det blir 5 dagar i veckan fram till september för bland andra Fabian Zetterlund, Albert Johansson och Oskar Sten. Sommaren här, hur är han? Den är väldigt bra. Det är kul att träna här och se sina gamla polare här på, tillbaka i Karlstad. Så det är kul. Hur ser en träningsvecka ut här på sommaren? Ja, vi kör här måndag till fredag hårt och ja, det är verkligen bra pass med Anders och ja, det är verkligen kul att vara här också. Det har varit några år nu i Nordamerika här i Boston Bruins organisation, men det har varit det bästa lag i hela ligan ju. Ja, så har det varit speciellt det året som var. Det var tufft att slå sig in, men ja, jag försöker gnugga på och jag har ett år till så försöker ta en plats nu, sista året. Ja, de har ju trott på det när de har gett ett envägskontrakt här tidigare. Jo, så är det ju. Och då, någonting har de väl sett i mig, så det är ju positivt. Och det har känts bra de matcherna jag fått gjort och jag tycker jag har visat att jag kan spela NHL. Så ja, det är bara att fortsätta jobba på så kommer det komma fler chanser. Hur stor skillnad är det från när du spelar här i Färjestad? För du hade ju en stor roll här också innan du försvann. Ja, det är ju viss skillnad på hockey skulle jag säga. Det är väl det som är största skillnaden. Sen är det ju en annan kultur och ja, en annan uppbyggnad på organisation och så det blir lite annorlunda. Men ja, jag tycker det är kul där borta också, men ja, jag hade bra tid i Färjestad också. När åker du över? Ja, det är väl i början på september skulle jag tro. Och då är det bara att vara fullt redo för campen och göra sitt bästa där. Händer det någonting i Bostons organisation där kanske han blir tradad så det finns en möjlig plats där? Ja, det tror jag väl. De har väl lite problem med lönetaket och sådana grejer. Så det kan hända en hel del innan säsongen börjar. Så det kan nog öppnas upp några platser, men det gäller att vara bra själv också så man kan ta en plats. Gött att vara hemma på sommaren. Verkligen, Karlstad är verkligen fint. Hur känns det där sån här sommarträning? Nej, men det är skönt att vara igång. Man var trött när man kom hem, men jag menar, det är alltid kul att starta igång och komma in i rutinerna igen, absolut. Du blev lite senare, du fick vara med och spela VM. Ja, men det var kul. Roligt för mig att vara med där och se hur allting funkade på ett VM. Och tyvärr så gick det som det gick, men jag får byta upp och ta nya tag. Du har varit några år i Nordamerika nu. Nu har du verkligen i år slagit in ordentligt i januari. Ja, men det känns som hårt jobb lönar sig. Lagt ner ett väldigt bra jobb med Anders här med fysen och även allt vad det nu innebär. Liksom. Aldrig gett mig. Jag vill spela där i världens bästa liga och i år gjorde jag det och bara fortsätta. När man ser dig spela där så du är mer transatlantisk än många av transatlanterna. Ja, ibland kanske. Nej, men jag trivs där borta. Liten rink och fart och fläkt. Så nej, det är kul. Nu gör det sig vad du är i första åren här. Och sen blir du tradad till San Jose Sharks och ja, värmen. Ja, den kan vi inte klaga på så mycket va? Nej, men det är bra väder där borta. Bra organisation tycker jag också. Så är det bara roligt. Och så spelar med Erik Karlsson. Ja, jag vet inte vad man ska säga om han. Men 100 poäng en säsong som back. Det talar väl för sig själv. Mm, och du har inget kontrakt nu, men jag misstänker att det händer lite där borta. Ja, men det gör det väl. Det är väl draft här nu först och främst. Så får se vem vi plockar där och så får vi se var det landar i. Du är ju en kille här som har gjort grundjobbet ordentligt. Ja, men menar, som jag sa innan, vårt jobb lönar sig. Albert Johansson hemma i Karlstad. Ja, skönt att vara på hemmaplan igen. En vinter här nu då i Nordamerika, vad säger du? Nej, men det har varit bra tycker jag. Det är mycket nytt att lära, men man kom in i det ganska snabbt. Och har haft ett gött gäng att hänga med, en del svenskar och ett bra lag. Och,
en bra stad, så det har varit bra år. Du tillhör Detroit Red Wings där, och det är ju jättemycket svenskar som snurrar runt där. Ja, men så är det. Det är skoj, det är klart. Det är alltid skönt att ha några svenskar med sig där borta. Och speciellt första året så har det underlättat med allt vad det innebär utanför isen också. Du kommer hem, eller hur ser sommaren ut? Jag kom hem och tog några veckor ledigt liksom, och passade på att umgås med familj och kompisar och den biten. Men sen är det ett jobb som behövs göras igen på sommaren liksom, och se till att utveckla den biten också för att komma så förberedd som möjligt när man väl åker över igen. Spelarna åker över olika tidigt. När åker du över till Nordamerika? Har väl ingen riktigt spikat än. Det beror lite på vad Detroit, när de vill att jag ska komma, men tanken är väl att jag åker i början på september någon gång. Vad har du för tankar då inför detta då? Det ska bli kul att åka över. Nu har jag ett år bakom mig där borta och vet vad som gäller. Och som sagt, jag hade ett bra första år och det är klart att jag vill ta steg och ta ytterligare kliv och förhoppningsvis vara med och slåss om en tröja i Detroit och spela matcher där uppe såklart. Carl Berglund, berätta lite om dig själv. Ja, jag har nu varit nästan 5 år i USA där jag började i juniorligan och spelar sedan 4 år på college och har nu signat med Edmonton. Du tog en annan väg än många av de andra killarna här? Det var väl en väg som var rätta för mig och det har varit väldigt roligt hittills och ser fram emot de kommande åren. Du ville kombinera läsning med hockeyn? Ja, jag kände att det var en bra väg att gå. Jag och André åkte över och kollade på lite skolor för ett antal år sedan och kände väl att det är en väldigt bra väg att kunna nå mitt mål och som att få ett NHL-kontrakt. Det är ju spelare som kommer via collegehockeyn till NHL och AHL. Hur bra är collegehockeyn? Jo, den är väldigt bra. Det är liksom ett lite mellansteg som vi inte riktigt har i Sverige. Och där man även får chansen att läsa, då, vilket är en fördel det också. Och sen så fick du skriva ett NHL-kontrakt med Edmonton Oilers klassiska. Ja, det är väldigt kul. Det är en dröm man har haft ända sedan man började spela hockey. Och, ja, vi är här och kör varje dag så gör oss redan för nästa säsong. Du lägger studierna på hyllan lite och nu är det bara hockey som gäller ett tag. Ja, jag blev ju klar med studierna här nu för en månad sedan. Så ja, nu har jag gjort det och nu är det bara full fokus på hockeyn. Men målen är nu inte då? Jo, det är såklart att ta en plats i Edmonton och ja, först och främst nu är det väl bara att ta stora kliv i sommar för att vara extra redo inför camperna i slutet av hösten. Det gäller att göra jobbet. Ja, varje dag. 30-30, eller vi kör 15-15 kör. Berätta vilken process det är under sommaren. Ja, det är ju en lång process inte att säga, men att vi försöker att bygga sakta men säkert och så bygga upp styrkan först och sen så går vi in mot speed och power på sluttampen när de ska lämna Sverige. Men vad är det du vill förbättra? Det är olika för olika killar naturligtvis. Ja, men lite så, men alla vill bli snabbare. Så att då får man bygga upp styrkan först. Man får bygga, tänka som ett hus liksom, man gäller en stark grund och starka väggar, så lägger man på taket. Så är det ju här också lite annat, men vi vill ju trimma och bli snabbare i sluttampen liksom. Mm. Hur länge drar det till att släppa dem då? Är det när de går på is eller? Ja, men lite olika. Alltså, det beror ju på vilka serier och ligor och sånt spelar i. Men flesta är väl kvar till slutet på augusti ändå liksom. Sådana killar som Fabian Zetterlund, det glöder ju om killarna nu tränar. Jaha, men det tycker jag. Alltså, vi har en bra grupp här och två bra träningsgrupper. De är ju villiga att göra jobbet och då blir det tacksamt att träna också. Bra resultat. Ja, men så blir det ju. Vi har ju fått bra resultat genom åren här så att det är det som är viktigaste. Alltså, det är mitt jobb att de ska bli bättre. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin,
Vi tar hand om era fastigheter.